Järnkaninarna, varsågod. Ja, det är dags att presentera årets Järnkanin 2007-2008. Under säsongen har han varit en av de starkaste kramarna som lyft dit över slutspelssträcket. Med en ödmjuk attityd vid sidan av planen och i närhet till supporterna har han snabbt blivit en publikfavorit. Naturligtvis har han även genom sina hårda tacklingar visat många motståndare vad det innebär att bli drabbad av en filmsvärld.